Rollbunden är du av älvornas dans. Nu är du min, är du min.
gladlynt. Hon gläds åt varje småmynt. Så, fyll på er kassakista och var glad in i det sista. Strid, min middagssed, där glöder vi och sken och trilska fega trillan ring och Josefs döttrar gärna varsin törn. Till den sista tida sova och jag låg i min kista. Din svinaktig brist har vördnad att hora med frillor här i klostret. När lustan rycker det med sig och det driver dina kroppsliga begär själslig upphetsning, så liknar du mest ett oskäligt djurbroder. Nyktra till munkar! Saliga gudsmoder, hur vågar djävulen och hans anhang tränga ända in i klostret? Vad ska jag göra? Mycket ont sker idag i Rom, där gatorna är beströdda med guld och färgade av helgonens blod. Du är utvald att vara Guds sändebud, Birgitta. Därför ska du vandra till Rom och tala med påven. Övertala honom att sluta med att sälja frälsning genom avlatsbrev. Flertalet här tillhör oss. Skulle jag tro? Nej, Satan. Många tillhör Guds rike. Nej tack. Jag dansar inte med främmande herrar. Nej tack, jag märker nej till. Kom. Nu är jag nöjd. Kom, då dansar vi.